Tänk dig att du säljer kassettband. Du köper in dem för 9 kronor styck och du planerar att sälja 12 stycken per dag. Om du säljer 12 kassettband kan man konstatera att om du säljer dem för 1 krona förlorar du 96 kronor per dag. Men om du istället säljer dem för 15 kronor så tjänar du 72 kronor per dag. Så varför inte bara fortsätta att höja priset? Om du säljer 12 kassettband för 60 kronor så tjänar du 612 kronor. Inköpspriset per band är 9 kronor. 12 kassettband kostar dig 108 kronor att köpa in och inkomsten för 12 försäljningar är 720 kronor. Skillnaden mellan 720 kronor och 108 kronor är din vinst, 612 kronor. Och vidare, säljer du kassettbanden för 100 spänn tjänar du 1092 kronor om dagen. Men verkligheten är tyvärr en annan. Ju dyrare dina kassettband blir för dina kunder, ju fler kunder kommer antingen att avstå inköp eller köpa sina kassettband från någon annan återförsäljare. Om du säljer banden för 1 krona kanske du inte alls säljer bara 12 band per dag utan hela 100 stycken. Det är inte jättebra eftersom banden kostar dig 9 kronor att köpa in. En förlust på 800 kronor. Så du säljer banden för 40 kronor. Det visar sig att priset genererar en försäljning på inte 12 kassettband per dag utan endast 9 per dag. Det medför en inköpskostnad på 81 kronor, en inkomst på 360 kronor och en vinst på 279 kronor. Men eftersom försäljningen påverkas av priset du sätter kan du rent av öka din vinst genom att sänka priset du säljer kassettbanden för. Om du istället säljer dem för 30 kronor styck kanske du får sälja 20 stycken, vilket ger en vinst på hela 420 kronor per dag. Exakt hur många du får sälja visar sig. Så hur kan det komma sig att det kostar pengar för staten att höja skatten? Det beror på att vi befinner oss på fel sida av Lafferkurvan. I ett land med lågt skattetryck ökar skatteintäkterna med en skattehöjning. Men i ett land med högt skattetryck ökar istället skatteintäkterna med en skattesänkning. Ett företag kanske helt enkelt anställer fler människor om det inte är för dyrt att anställa. Så när regeringen vill öka skattetrycket bör de säga att de ökar skattetrycket, inte att de ökar skatteintäkterna, för det är något annat. Det är pengarna som kommer in, inte vad kalaset kostar.